Jag ska försöka beröra områdena data, öppna offentliga data och öppna länkade data. Som man kan tycka är lite krångligare så här då, i synnerhet det här med länkade data och den semantiska webben. Det är lite läskigt nästan, för börjar man googla på det där så hamnar man rakt ner i jobbiga, krångliga, filosofiska diskussioner om ontologiska världsbilder och nästan liksom filosofiska funderingar om vad som egentligen finns i verkligheten och hur grejerna hänger ihop. Så det är ett krångligt område att ge en introduktion till, för det är svårt att ge alla svaren där. Men jag ska i alla fall försöka lämna er på en högre nivå av förvirring runt det området efter jag är klar. Men jag tänkte börja med i alla fall prata lite grann om öppna data. För som många har berört tidigare så är det här med information som vill vara fri är jätteintressant tycker jag. Information vill ju ingenting i sig själv egentligen, så man kan inte säga att information vill vara fri. Men det finns många stora fördelar som inträffar när information är fri för andra att återanvända. Och på den senare delen ska vi titta lite grann på vad länkade öppna data är för någonting och hur vi kan få det att hänga ihop. Men vi börjar med några grundläggande begrepp. Data kanske alla tänker att man har koll på. PSI har man hört talas om lite grann. Vi såg det lite tidigare i bilderna här. Sen pratar vi om öppna data som inte är riktigt samma sak. Och så kan man titta lite grann på öppna offentliga data. Men om man tittar på data så är det ju någonting som kan säga en slags råmaterial för digitala tjänster. Det kan ju vara vad som helst egentligen. Det här är data. Det är lite svårt att visa upp data ibland för de har liksom ingen synbar form ofta när de är elektroniska. De är liksom, ligger i databaser, ettor och nollor och annat. Man måste göra någonting med dem för att kunna titta på dem. Har man tittat över axeln på någon programmerare så kan man ha sett något sånt här. Det här är delar av svensk lagstiftning som finns som öppna länkade data faktiskt. Det finns ju även material som är mer av bildkaraktär och sammanställer man alla de ettorna och nollorna så blir någonting man kan titta på. Sen har vi en massa geodata som finns enorma mängder av som vi har hållit på med under väldigt lång tid i Sverige faktiskt i offentlig sektor. Och sammanställer man dem så kan man också titta på dem ofta eller bläddra i dem på något sätt. Och sen finns det som många inte tänker på men som är mer av dokumentkaraktär. Skrifter och material från offentlig sektor som man inte tänker på att man kan vidareutnyttja direkt så här på raka arm. Men det finns väldigt många som på de här torra, torftiga dokumenten som offentlig sektor producerar bygger fantastiska tjänster faktiskt. Så man ska inte glömma bort att det är också intressant information som andra kan ha glädje av. PSI-begreppet har ju säkert många hört talas om, men vad är det egentligen? Och PSI står ju för Public Sector Information. Man kan sammanfatta med att det handlar egentligen om data från offentlig sektor. Och där har vi direktiv från EU som ju ska implementeras i svensk lagstiftning. Och där kan man väl säga att vi sa i Sverige att vi hade gjort det redan. Det här direktivet har några år på nacken nu. Men vi fick backning på det faktiskt, för kommissionen tyckte inte alls att vi hade implementerat det tillräckligt. Så sedan 2010 så har vi en speciell lag, den så kallade PSI-lagen. Som handlar om vidareutnyttjande av handlingar från den offentliga sektorn. En intressant grej där i direktivet det är att man undantog hela kultursektorn. I en liten bisats, förresten det heller inte kulturinstitutionerna. Jättekonstigt egentligen. Det finns såklart massor med data inom kulturinstitutioner som många skulle kunna göra jättespännande grejer med. Jag har försökt forska lite grann i varför och jag tror man var lite nervös för upphovsrätten till teaterproduktioner och annat och att det skulle vara krångligt. Men det är jättekonstigt. Nu håller man på att se över direktivet och mycket pekar på att det där inte kommer att leva kvar längre utan nu kommer det omfatta hela offentlig sektor istället. PSI-lagen säger ingenting om öppna data. Den säger tvärtom att det är okej att ta betalt för data och ganska mycket betalt också för att täcka alla kostnader man har för att producera dessa data. Och vi har flera myndigheter i Sverige som är helt finansierade, eller till stor del i alla fall, genom att ta betalt för data. Och det är ett väldigt effektivt sätt att utesluta användare från att bruka de här data till något spännande. För det kräver ofta en form av avtal. Man kanske behöver betala flera hundratusen för att köpa loss data. Och det är inte riktigt så att jag som entreprenör eller enmansutvecklare tänker att ja, men jag kan betala några hundratusen för att komma igång och testa mina idéer. Så det är väldigt många som blir uteslutna från att bruka data som så att säga är tillhandahållna under PSI-lagen och PSI-direktivet men då inte gör att vi får de där smarta lösningarna från den stora massan. De som har tittat lite mer på det här utomlands har istället börjat titta på öppna data.
Och det finns en definition om det, och det är, där går man mycket längre och säger att vi kan kalla data för öppna om vem som helst fritt får använda, återanvända och distribuera vidare till någon annan. Men som största motprestation att ange källa eller krav på att dela data på samma sätt. Det är okej att ta lite betalt för data. Till exempel genom att ta betalt för den här DVD-skivan jag som myndighet behövde använda för att sprida den här enorma databasen jag har, för den gick inte att ladda ner praktiskt på internet. Men en DVD-skiva kostar idag 15 kronor och har man en jättestor datamängd kanske man behöver 3 stycken, så då är det, pratar vi 45 kronor. Men eftersom det kostar ungefär 500-600 kronor att skicka en faktura och hantera den i en myndighet, så är det ju dumt att ta betalt för dessa småsummor. Därför brukar man säga att öppna data ska vara fria, det vill säga gratis fullt ut. Och distributionskostnaderna för data på nätet är oerhört låga idag, därför är det sällan relevant att ta betalt för dem. Så, kontrollfråga. Kan vi ta betalt och kalla det öppna data? Nej. Nej, tack. Det är nämligen ganska vanligt i många myndigheter då, att man märker att det är populärt det här med öppna data nu. Och det finns många som tycker att ja, vi vill också hänga på den öppna datatrenden. Och så säger man att vi har öppna data när det i själva verket inte alls är så, utan det kostar flera hundratusen kanske. Det är jättebra att vi kan vidareutnyttja data, de som kostar pengar också. Men det är inte öppna data i sådana fall, då får vi kalla det för någonting annat. Öppna data kommer inte bara från offentlig sektor. Det finns massor av exempel på företag som har insett fördelar med att tillhandahålla data från sin verksamhet som andra gör någonting med. Det finns ett spännande exempel från ett gruvföretag i Kanada. De slutade hitta guld i sina gruvor. De provborrade men hittade inget guld. Aktiekursen störtdök. Så fick de en ny vd som tänkte att nej, men vi lägger ut all data vi har om våra provborrningar och startar vi en tävling. Där vi kan se om någon kan hjälpa oss och säga var vi ska provborra någonstans. Och, så de fick mängder med data från deras egna undersökningar. Hade folk över hela världen, och i slutändan var det två pensionerade farbröder i Australien, geologer, som hade gjort en ny datamodell för vad man skulle provborra. De hittade mängder med guld. En jättekul story faktiskt med hur enkelt det egentligen är att distribuera stora mängder data som andra kan göra någonting innovativt med och förändra en verksamhet fundamentalt. Det som jag tycker är särskilt intressant är den här skärningsdelen här då, där vi har öppna data som är från offentlig sektor. För det finns nämligen mängder med data i offentlig sektor som skulle kunna göra stor nytta för andra. Den används på andra sätt än vad tänkt till. Tittar man på för utgångsläge i Sverige så är det jättebra egentligen. Vi har ju haft en offentlighetsprincip sedan 1766 ungefär. Vi brukar slå oss på axeln och säga att vi var först i världen. Man kan debattera om det var exakt då eller inte, men ungefär där. Vi har en digitaliserad offentlig sektor som har sedan 60- och 70-talet jobbat med att samla in mycket data och har stora samlare helt enkelt som har jättehög kvalitet. Och överlag så är det faktiskt så att mesta av den här datan faktiskt får användas fritt. Så det är fantastiska förutsättningar egentligen för att jobba vidare med öppna data. Många andra länder är inte alls i närheten av det här startläget som vi har. Men samtidigt har vi också då under åren hunnit bygga upp ganska mycket lagstiftning runt datahantering. Så när man jobbar på en myndighet så tänker man kanske att ja, men nu kör vi igång och publicerar data. Och så kommer man att kontakta sin jurist och så börjar de lite, ja, vi ska se lite grann här först. Och så börjar man rada upp lagstiftning som berör tillgängligheten av data. Så före vi hade PSI-lagen så hade vi de här lagarna. Och efter den nya PSI-lagen då så ser det ut så här. Ser ni före? Så efter. Så det är inte jättelätt alltid för den som är jurist liksom att navigera i det här lapptäcket. I synnerhet den näst sista punkten, ett antal registerförfattningar har ställt till det under lång tid för informationsutbyte mellan myndigheter och tillhandahålla information till allmänheten. Så det krävs ett jobb tror jag på sikt här för att röja runt i det här lite grann för att göra det enklare för de myndigheter nu som faktiskt vill tillgängliggöra data i större utsträckning. Samtidigt är vår offentlighetsprincip lite speciell. Den är ju reaktiv. Jag måste fråga en myndighet om data. Hej, skulle jag kunna få ut de här handlingarna eller det här datasättet eller den här databasen? Många myndigheter har hunnit upprätta då krångliga villkor runt data där man då måste, som jag nämnde tidigare, betala för den eller det är andra former av licensvillkor att jag inte får sprida den vidare eller något sånt här. Här är det många andra länder nu som går före Sverige och implementerar en offentlighetsprincip som är aktiv, det vill säga att myndigheter har det uppdrag att aktivt på sin webbplats publicera data.
I Sverige har vi faktiskt bara rätt att ta del av handlingar via offentlighetsprincipen på papper, inte ens elektroniskt. Och det vet man ju om man pratar med journalister, att det är många myndigheter som sätter det i system när de begär ut handlingar. Så får de handlingar som har förts digitalt utprintade på papper. Och det försvårar ju granskning och annat. Om vi tittar lite på nyttorna med öppna data, så kan man säga att nytta med datan uppstår när den används. Vi har ingen alls glädje av data som ligger samlade på en server någonstans. Då uppstår ingen nytta alls. Det kostar bara pengar att förvalta data. Så man ska sträva efter att data används i så stor utsträckning som möjligt. Det är en bra tumregel. Man kan säga att det finns tre spår som man brukar argumentera för varför data är nyttiga när det gäller offentliga data. Dels ger det insyn i offentlig sektor. Vad håller myndigheterna på med? Vad spenderar de pengar för? Är det saker som jag håller med om eller inte? Finns det korruption att avslöja? Sen finns de här kommersiella möjligheterna med vidareförädling. De är jättebra också. Folk bygger spännande tjänster som de i sin tur kan ta betalt för. Skapar arbetstillfällen, betalar in skatt och är bra för samhället. Och sen finns det som jag säger, tredje spår som är där civilsamhället kan samverka med staten och bygga e-tjänster. Man kanske inte tar betalt för de här. Jag ska visa några exempel på några sådana sen. Det här insynsperspektivet är bra. Det tycker jag nämligen är väldigt viktigt. Och vi tror ju att vi ofta har väldigt god insyn i offentlig sektor. Vi har ett rekordhögt förtroende för offentlig sektor också om man jämför många andra länder. Men det är möjligt att vi på sikt kommer få det där urholkat om andra länder nu går före oss med vilken typ av insyn man ger. Och det finns fler och fler nu som håller på att titta på möjligheten att ge bättre insyn och berätta vad myndigheten köper tjänster ifrån och vilka företag man har på leverantörskontra med mera. Och det tror jag är ett väldigt effektivt sätt att se till att vi har bättre koll på vad myndigheter gör. De här kommersiella möjligheterna har kommissionen räknat på i en rapport, och där räknar man för Sveriges del på om vi skulle ha mer öppna data så skulle samhällsnyttan för Sverige vara runt 10 miljarder kronor per år. Det är när datan kommer till användning, det vill säga att när jag kommer snabbare till jobbet eller inte missar mitt tåg eller kan göra någonting effektivare, då uppstår dessa nyttor. Jag är lite skeptisk mot de här stora siffrorna när man gör de här räkneövningarna. Så även om man skulle halvera det här så är det ändå rätt mycket pengar som vi skulle kunna ha som outnyttjad samhällsnytta idag. Och det finns såklart flera företag, både i Sverige och utomlands, som livnär sig enbart på offentliga data. Som är ett fundament för kreditbedömningar och information om företag och fordon och annat. Så det finns en jättestor marknad för återanvändning av information från offentlig sektor, inklusive kulturarvsinformation. Och då kan man säga att offentlig sektor sitter faktiskt på en skattkista. För digitala data har jag en väldigt speciell egenskap, och det är att jag kan ge bort digitala data och så kan jag fortfarande ha dem kvar. Jag har inte kvar en halv pdf om jag ger bort den till någon annan, utan jag har den kvar och ni kan få en kopia allihop också. Det är exakt samma data. Där är svårt för många att känna, för ibland så här att man tänker att tänk om någon tar våra data och så gör de någonting med den som vi inte tycker om. Eller ja, det är precis det vi vill. Vi vill att många ska ta data från offentlig sektor och göra spännande saker med de här. Vi kommer inte att få sämre kvalitet på data, snarare tvärtom. För vi har ju fortfarande kvar våra egna data också. Det försvinner ingenting. Och den här egenskapen tycker jag man ska utnyttja i så stor utsträckning som möjligt. Vi kan ge bort data och fortfarande ha det kvar. I omvärlden så har man gjort massor av studier då på enskilda myndigheter och olika sektorer. Och vad händer när man ger bort data? Jo, användningen av data ökar ju såklart enormt mycket. Man har testat massor av olika modeller, sänkt priser och så vidare på väderinformation och andra grejer. Och plötsligt så när man ser att priset närmar sig noll, då exploderar användningen. Folk börjar testa och bygga lösningar. Det kommer nya insikter runt datat som man inte hade någon aning om tidigare. Och folk använder på ett sätt som man inte trodde var möjligt. Man minskar också interna transaktionskostnader och administration. Och många har insett att den här avgiften man tog ut tidigare, det var en så försvinnande liten del av budgeten. Så att det var liksom nästan ingen idé att ta betalt för det här ens då. Och det finns flera exempel på såna här studier som visar att det blir en enorm nytta när data blir väldigt lätt att komma över och göra saker med. I USA har man haft det så under ganska många år. Där har man nämligen i sin upphovsrättslagstiftning undantagit stora datamängder, så att myndigheter får inget skydd för sina data, vilket innebär att ja, de inte ens, man vill inte ens ange källa till dem.
Där har man en marknad för väderdata som innehåller ungefär 400 företag och 4 000 anställda. Och den borde vara lika stor i EU, för vi har, ja, borde ha en lika stor marknad och antal personer som jobbar med det här. Men där hade vi bara 30 företag och 300 anställda som jobbar med väderdata. Och det här ville man komma åt, och det här var ett av underlagen till PSI-direktivet från början. Då man insåg att här finns en marknad som måste bli bättre. Och tittar man på vad som händer när man släpper öppna data, och det här tycker jag är jättekul. Det finns många goda exempel. Läkemedelsverket. Långt ner på webbplatsen i högerkolumnen la man ut, förmodligen helt utan att ha tänkt sig att någon skulle använda det här till någonting, så har man ut ett Excel-ark med de godkända apoteken som fanns efter avregleringen. Det finns fortfarande ett godkända förfarande. Någon laddade ner det där och byggde en app som visar mig var närmsta godkända apotek ligger någonstans. När jag är på semester i Sverige kan jag ta upp den här och kolla vad jag hittar till ett apotek någonstans. Kombinera den med annan information och kan tjäna pengar på den här och göra spännande saker med den. Den här tjänsten har kostat 0 kronor för offentlig sektor, men är väldigt välanvänd. Via ett Excel-ark. En sån liten sak som där Excel-arket gav möjlighet att göra en sån här lösning. Nu idag finns det flera liknande appar från andra då, som baserade på samma typ av data. Om man reser med lokaltrafiken i Stockholm, är det någon som använder Rese Stockholm-appen kanske? Ja, en hel drös där. Den är heller inte utvecklad av SL. De får tillgång till data, utan det är en enmansutvecklare som byggt den här. 80 000 dagliga användare. Han driftar den så att säga e-tjänst egentligen till nytta för samhället. Utan att ta betalt för den. Jättekonstigt egentligen. Oerhört välanvänd för att han får tillgång till data. Och idag är det inte särskilt dyrt att ha en sån här tjänst igång. Man kan göra det som enmansföretagare på fritiden. Det finns massa sådana här applikationer som har med resande att göra. Nu kanske ni funderar på vad håller de på med de här med lokaltrafik och resande. Det har inte med kultur att göra. Och det har det kanske inte, men man har arrangerat lite hackathons runt det här datat. Och bara för några veckor sedan så var det Travel Hack 2013 i Stockholm, där folk som jobbar med resande i kollektivtrafiken samlades och hackade loss olika lösningar. Och det har lett till massa andra spännande grejer, tågtavlor på kaféer och annat då. Men på det här hackathonet så kom en kille som gjorde en annan typ av app som hade med resande att göra. Kultursafari heter den här. Där du när du läser långt med buss eller tåg helt enkelt kan följa utanför fönstret. Vad är det som finns här som är intressant ur ett kulturperspektiv? Liksom? Vad är det jag kan se runt omkring mig? Kan jag lära mig någonting om min närmiljö just när jag stannar till i Herrljunga som jag kanske aldrig går av ens? Så han kombinerar data om resandet, var du befinner dig just nu, med kulturarvsinformation och bygger en spännande tjänst på det här. Så när man börjar koppla ihop data, då uppstår det mycket spännande lösningar. Och det tycker jag också är ett jättekul sätt att se att när man släpper data fritt så börjar det hända saker med det som man inte hade räknat med. Så det finns massa saker som uppstår, och de ska man bejaka. Men det hade aldrig uppstått om inte han hade fått tillgång till data på något sätt. I USA har man kört flera tävlingar, där var man ju först med det här, och insåg att värdet av de här e-tjänsterna då, jämfört med myndigheter skulle utveckla dem, blir väldigt stort. Så lite småpengar i prispengar ger oftast väldigt stor nytta för samhället. Och det tycker jag är väl spenderade skattemedel faktiskt. Den andra delen jag skulle vilja prata om idag handlar om länkade öppna data. Som är ett lite speciellt område, för att tillhandahålla data kan man göra på många olika sätt. Men om man gör det på ett sätt som gör det möjligt att koppla ihop sin information med andras information, då maximerar man de här möjligheterna till att återanvända data. Det finns flera olika förkortningar. Jag såg att någon har börjat använda LÖD som länkad öppna data i Sverige. Så vi kanske ska anamma det och säga att det är LÖD vi pratar om nu. På engelska brukar man kalla det för Linked Open Data eller LOD. Om man ser hashtaggar och annat så är det det man pratar om där. Men låt oss kalla det för LÖD i Sverige. Och då ska vi visa ett exempel här. Vad sammanbinder de här sakerna? Tryckfrihetsförordningen, Statistiska centralbyrån och civil- och bostadsminister Stefan Attefall. Inte så jättemycket kan man tänka. Det bara verkar väldigt krångligt. Och det finns data om alla de här på lite olika ställen. Olika databaser och register. Men om vi extremt snabbt rullar igenom den röda tråden här. Tryckfrihetsförordningen, dokumentet, det förvaras ju på Riksarkivet. Gustav III, han avskaffade den här ju 92, vi kommer ihåg vad som hände med honom. Hans mask finns på Livrustkammaren som han hade på sig när han blev skjuten.
Livrustkammaren finns som en post i ett register hos SCB som har egentligen auktoritetsposterna för alla myndigheter i Sverige. Tyvärr väldigt dåligt på nätet, för det går inte att länka till dem på något sätt. Det är nästan som någon motverkar länkning här då. Men där finns Livrustkammaren, och ja, han dog ju, och han ligger begravd här på Riddarhuskyrkan, Riddarholmskyrkan på Riddarholmen i Stockholm. Den förvaltas av Statens fastighetsverk, som också har en post i SCBs myndighetsregister. Och Statens fastighetsverk ligger under Socialdepartementet, där Stefan Attefall är då ansvarig minister. Så det finns en röd tråd däremellan. Verkar det rörigt? Ja, det verkar det. Så vi tittar på den igen då. Vi hade för den här förvaltades här. Det fanns en post här om Riksarkivet också. Han hade hatten på sig och hatten fast på Livrustkammaren här i. Han ligger begravd här borta, förvaltas av Statens fastighetsverk som ligger under Socialdepartementet, och där finns Stefan Attefall. Så det finns ju alltid en koppling mellan data, nästan alla data, och hur konstigt det än verkar, tar man fram lite och gräver lite på den här kontexten så hänger det ihop med mängder med saker. Och de här blåa pilarna, tittar man dessutom, vad är det för relationer mellan de här, så betyder de ju någonting. De är förvaras på, avskaffades av, begravd i och så vidare. Och kan vi få den här datan att hänga ihop på ett konsekvent sätt, så finns det mycket spännande möjligheter. Det här är väldigt lätt för oss att gräva fram. Man kan sätta sig och surfa igenom Wikipedia, och kan man lite om det här sedan tidigare så vet man kanske där man läser i en bok och gör den här sammankopplingen. Och nu vet ni och jag hur kopplingen mellan Stefan Attefall och tryckfrihetsförordningen är. Men det är lite krångligt om vi ska göra så här varenda gång. Det tar väldigt lång tid för en människa att härleda det här. Man måste läsa en massa, tänka mycket, skriva upp noteringar och så vidare då. Och det här robotar kommer in. Tänk om vi hade en maskin som kunde förstå det här, hur den här datan hängde ihop. Men det är ett problem för maskiner, de är fortfarande väldigt dumma. De klarar inte av att förstå löpande text på något särskilt bra sätt och göra de här sammankopplingarna av olika ting. Härledningsförmågan är brutalt dålig faktiskt för de flesta datorer och programvaror idag. Så vi kan underlätta för dem, och det är därför vi vill arbeta med länkade data. Att vi vill använda etablerade standard och mekanismer för att göra det här. För då kan även maskiner hjälpa oss med den här typen av sammanställningar. Och det här är ju inte någonting som jag har hittat på, utan det här har man tänkt på länge. Och Tim Berners-Lee, som är ju pappa till webben som vi känner till idag, han tänkte för länge sedan att ja, webben ska faktiskt inte bara vara till för människor, den ska vara till för maskiner också. Tänk om vi kunde göra precis samma sak som vi gör på webben mellan sidor för människor, att vi gör det med data istället. Vi länkar ihop data på precis samma sätt. Då kan den användas som maskiner för inte bara visa upp den, men för att automatisera saker och integrera saker och sammanställa grejer och lära oss saker som vi kanske inte kände till tidigare. Samband som vi inte kan, som människor hittar själva. Så han har under flera år jobbat med hur ska man göra det här i praktiken. Och han har tänkt att webben kan bli som en stor databas faktiskt. Och det tycker jag är en jätteintressant applikation av webben. Det är inte bara en samling webbsidor för människor. Det är en möjlighet att göra det här som en stor databas. Vi har egentligen det här underlaget redan. Vi har mängder med data som vi kan svara på de här komplexa frågorna. Men den är spridd på massor av olika källor, och det tar, som jag sa, lång tid att samla in och bearbeta den här. Och länkade data är en metod att få det här att hänga ihop, så att vi kan besvara de här mer komplexa frågorna med hjälp av våra maskiner. Idag har vi oftast då databaser som innehåller information om samma sak, fast de innehåller det på helt olika sätt. Man kan ha två organisationer som har massa data om Gustav III. Det finns säkert flera museer som har data om honom på något sätt. Och det är ju jättebra, vi kan göra saker om det här, men det krävs väldigt mycket tid att få den här sammanlänkad. Också har vi olika sätt att prata om de här olika tingen. Namn kanske inte funkar så bra, det finns flera olika Gustav III. Vi har massa databasidentifierare, kryptiska sifferkombinationer med mera. Och eftersom vi har de här olika identifierarna så vet vi inte riktigt om är det samma sak vi pratar om eller inte. Och då behöver vi en mekanism för att hitta identifierare eller auktoritetsposter för de här sakerna då. Glädjande är det så att inom kulturarvsområdet så har man kommit väldigt långt med det här redan. Det finns väldigt många som redan jobbar med länkade data. Jag skulle gärna se att övriga delar av myndighetssverige hade kommit lika långt, för här finns det mekanismer och metoder för att hitta rätt i andra delar av e-förvaltningen också. Men där är det i princip
helt okänt att jobba med länkade data om man tänker på traditionell e-förvaltning. Så idag så ser det ut så här ungefär då, att vi har två databaser och sådana här stackars entreprenören på utsidan som ska sy ihop det här och olika sätt att komma åt data på. Och det pratas om olika grejer, vilket gör att man då behöver programmera massa specialsaker för att ihop de här olika datasätten. Och det är ju lite synd. Det funkar, men det är krångligt. Och det blir svårt att använda data från flera källor, och det är ju det vi vill. Tittar man hur vi skulle kunna då använda webbens principer istället, så handlar det om att det som vi gör idag, vi har ju länkar mellan dokument idag för människor. Och alla dokument har ju den här länk på den här formen som man sätter i adressraden på sin webbläsare. Och de har en fantastisk sak i sig, och de har ett protokoll här borta där det står också för maskinen. Hur ska jag komma åt det här datat? Jo, du ska använda HTTP-protokollet. Nu närmar oss lite de här tekniska termerna här, och vi ska inte fastna för djupt i dem. Men det är här som I-et och T-et i IT börjar närma sig varandra. Och det faktiskt finns en möjlighet då att få maskiner att förstå det här bättre också. Så om vi kan göra den här typen av identifiera för våra olika ting som vi har i våra databaser, så finns det möjlighet att göra den här typen av sammankopplingar. Man brukar kalla det här för URI-er, de här identifierarna. Det är den formen man använder. Och använder alla det så blir det länkade data som blir lättare att använda när man ska sy ihop data helt enkelt. Det finns fyra principer för länkade data. Det är att man använder URI-erna och att man också kunna slå upp information. Har vi öppna data kan vi lika gärna publicera den på nätet. Vi behöver inte låsa in den databas som jag måste fråga efter. Det andra är då att när, istället för att leverera en webbsida för människor, så kan vi leverera data för maskiner tillbaka. Så vi använder precis samma princip som för webben, men det blir data för maskiner som kommer tillbaka istället. Om vi dessutom tittar på hur våra data, om jag sitter på en organisation, relaterar till andras data, ja, då bör vi få den här sammankopplade bilden. Jag kan länka till Libris, jag kan använda någon annans auktoritetspost. Och det är då jag börjat göra det mycket lättare för andra att sy ihop information från väldigt många källor. Och de här identifierarna, om man tittar på ett exempel här, så skulle man kunna tänka sig att det såg ut på detta sätt. Vi hade masken här också. DBpedia, som är dataversionen av Wikipedia, har funderat på det här redan. Så de har auktoritetsposter kan man säga för olika ting. Bland annat Gustav III. Libris har redan jobbat med det här under flera år. Så man har auktoritetsposter för väldigt många bibliografiska verk. Livrustkammaren håller på just nu, tror jag, har tittat på auktoritetsposter för ting och så vidare. Framförallt har de föremål, och ska man kunna sy ihop de här, så får man då en möjlighet att jobba med länkade data på ett strukturerat sätt. Man brukar samma principer och samma standarder. Semantik är väldigt intressant också, för data betyder ju inte att jag kanske alltid förstår vad jag kan göra med den. Om jag tar emot ett dataset från myndighet, så måste jag veta också vad de olika grejerna i det betyder. Och ena grejen är att jag ska kunna använda de här identifierarna för de olika tingen. Men den andra grejen handlar om semantiken då. Om vi hade de här två sakerna här, förvaras hos, så vill jag veta vad menar de förvaras hos. Ligger den på plats där, eller ligger den någon nere i källaren? Vad menar man med det här förvaras hos? Och då finns det möjlighet inom den semantiska webben att använda precis samma principer för sin semantik. Så att jag kan vara tydlig med identifierare för tingen och identifierare för semantiken. För semantiken är väldigt viktig. För vi tror nämligen ibland att vi menar samma sak när vi säger någonting. Det finns olika sätt att beskriva sin semantik. Det ena är att jag kan förutsätta att mottagaren vet vad jag menar när jag säger fil. Jag tänker kanske på en datafil, men mottagaren tänker på något helt annat. Kontexten brukar avgöra lite grann det här då. Men jag kan behöva berätta lite mer om en semantik för att minska risken för missförstånd. För om jag brukar data på ett felaktigt sätt, ja, då kanske det blir kokobäng ändå. Och den typen av lösningar vill ju ingen ha. Lösningar som inte fungerar eller som rent av visar oss felaktig information. Och det vill man ju undvika. Så är man tydlig med sin semantik på samma sätt, så finns det stora möjligheter att göra det tydligare för mottagaren att bruka den här datan på ett effektivt sätt. Och det gör man genom att tilldela identifierare för begreppen också. Och beskriva sin vokabulär helt enkelt på samma sätt. Och då kan andra peka på min vokabulär och återanvända mina begrepp i sina data också. Och då får vi en gradvis framväxande semantisk interoperabilitet, som det står i e-förvaltningsstrategin. Men inom det spåret så har man inte tittat på det här området riktigt än. Men det är någonting som jag är väldigt glad att se att man inom kulturarvsområdet har kommit väldigt långt med.
Det här verkar nog väldigt rörigt om man inte har jobbat med data eller länkade data tidigare. Men jag hoppas att det är en intro i alla fall som ger en viss förståelse för hur man kan se på data. Att det går att länka ihop dem med samma principer som finns på webben idag. Och gemensamt bygga en enorm databas faktiskt. Och det är precis vad man ser att många andra håller på med också. Det här är en bild som jag tror är några år gammal nu. Den visar olika datasätt och hur de relaterar till varandra genom att följa de länkarna som finns. Libris-katalogen finns, jag tror jag, här någonstans också, ute i ytterkanten någonstans. Men det går alltså att härleda data från den ena till den andra och följa den här informationen tvärs genom olika myndigheter och länder, museer, bibliotek. Det är fullt av olika organisationer som jobbar med länkade data. Och den hänger ihop, så den här gigantiska globala databasen håller redan på att byggas upp. Och det finns en möjlighet att haka på sig själv i den här. Det är egentligen helt fantastiskt, man tänker efter. Man undrar lite vad som kommer att hända i framtiden om vi kommer väldigt långt med det här området. Det finns en finsk arkitekt som sa någonting bra som jag tycker man kan ta med sig när man funderar på sina egna data. Och det är att fundera på den här kontexten. Designa alltid saker genom att beakta dem i nästa större kontext. En stol i ett rum i ett hus i en miljö och en miljö i en stadsplan. Kan vi få saker och ting hänga ihop på det här sättet, då blir det oftast väldigt mycket enklare att göra mer spännande saker med data än vad vi trodde var möjligt från början. Så för att sammanfatta kan man säga att länkade data ger fler svar. Och det är det vi vill. Vi vill kunna bygga mer avancerade lösningar. Och det finns olika sätt att komma igång med det här. Och jag tänkte bara skicka med en introduktionsbild kan man säga. Och det finns en modell som Tim Berners-Lee också har tagit fram. En femstjärnig modell för öppna data. För det är nämligen så att det kan vara lite krångligt att börja med länkade data. Man kan behöva jobba med data stegvis. I ett första steg, leverera den data du har under en öppen licens. I vilket format det nu råkar vara. Det blir inte länkade data, den kanske inte ens är maskinläsbar. Men det är bättre än ingenting. Och det finns en chans att starta dialogen med potentiella användare av data. Om den finns fritt tillgänglig så att andra kan titta på den. Två stjärnor, man strukturerar datan och gör den maskinbearbetningsbar på något sätt. Tredje stjärnan det är att säkerställa att jag som mottagare inte behöver någon särskild programvara för att bruka den här datan. Det är vanligt att man har system på myndigheter som kanske gör att jag måste ha samma system om jag ska kunna läsa datat. Men om vi använder öppna standarder så maximerar vi möjligheten för andra att göra grejer med informationen. Fjärde och femte nivån, det är nu vi börjar prata om länkade data. Först kanske vi inte orkar länka ihop vår data med andras, för det kan vara ett krångligt steg. Då får du i alla fall börja med att se till så att andra kan länka till din data. Då behöver man ta fram de här identifierarna för de saker man själv förvaltar. Men i nästa steg sen så handlar det om att lyfta blicken lite grann och titta hur hänger våra data ihop med andras. Och det är då vi börjar bruka auktoriteter och annat och se till att man inte gör egna sådana om någon annan redan har gjort dem. För det är mycket enklare för andra att återanvända data i nästa steg sen. Men sammanfattningsvis så är det den enda grejen egentligen om man ska ta med sig någonting här. Det är att nyttan med data uppstår när den används. Och är det en enda anteckning man gör idag så kan man göra den här. För då maximeras möjligheterna för att vi får bra tjänster som skapar stor nytta för samhället helt enkelt. Och det var allt jag ville säga. Så tack så jättemycket.